Är du på jakt efter en kompakt nätverkswitch som klarar de flesta miljöer och som har en god miljötålighet? Då kan det här vara en lösning för dig. Häng med, ska jag berätta mer. MLB E4101-5 är en liten och robust industriell switch. Den har 5 stycken nätverksportar på framsidan. På ovansidan så finns en skruvplinsanslutning och där kan man ansluta bland annat nätdelarna. Den här klarar då 2 stycken nätaggregat, så man har ett primärt och ett sekundärt nätaggregat. Om det ena nätaggregatet utav någon anledning slutar att fungera så switchar den automatiskt över till det sekundära nätaggregatet. Och då finns det också möjlighet att aktivera en larmutgång som gör att man kan då trigga till exempel en sms-sändare eller en ljusindikering eller någonting liknande. På switchens baksida finns det möjlighet att skruva fast ett DIN-fäste. Så man kan ansluta den på en DIN-skena. Och det finns också skruvhål här för att ansluta den till ett väggfäste om man vill skruva fast den på en montageplåt eller vägg till exempel. Den här switchen den klarar minus 40 grader upp till plus 75 grader. Den klarar kallstarter i minus 40 grader utan problem. Och det här temperaturspannet gör att den här switchen fungerar i de allra flesta miljöer. Det är också en egenskap som är väldigt ovanlig bland just instegsswitcher inom industrin att klara det breda temperaturspannet. Det här är en kompakt, robust industriell switch för dig som söker en switch med 5 stycken nätverksportar och inte till exempel behöver gigabit Ethernet eller power over Ethernet. Då har vi andra alternativ till dig. För mer information om den här switchen så tittar du på vår hemsida www.induo.com eller slår en signal till oss på 08 659 43 00. Tack och hej!